Vi ska ha en paneldiskussion här omkring de här intrycken vi har fått idag, och vi ska hälsa välkomna fem personer i panelen, ursäkta mig. Jari Rastas kommer först här. Du är vd på Företagarna i Åbo, eller ordförande? Ordförande på Företagarna i Åbo, det finns en plats till dig här. Vi har Kjell Skoglund, vd på Finsk-Svenska Handelskammaren här också. Välkommen, trevligt att ha dig här idag. Vi har Christel Wiman här, jag såg det där bak, ja. Tidigare vd på Stockholms Hamn, så nu kan du verkligen få bita tag i det här med transporter av alla olika slag. Du jobbar nu som seniorkonsult. Vi har Per-Olof Lingvall från Trafikverket i Sverige, som är Mr. EU-finansiering på Trafikverket i Sverige. Kan kommentera de frågorna. Och vi har också Otto Hojar, som är en av initiativtagarna från den åländska sidan till det här projektet. Och nu är tanken här att vi kör ett samtal här med de här deltagarna, och sen så öppnar vi upp för frågor från publiken, så får vi en gemensam diskussion förhoppningsvis. Nu ska vi se om det går att få plats där. Ni vart som en liten skolklass nästan. Vad kul att ha er här. Jag tror nästan jag gör så att jag rycker tag i Christel. Vad säger du om det här projektet? Du har ju erfarenheten av att ha jobbat med Stockholms Hamn, och då har jag varit vd för tågoperatörerna, jobbat med tågfrågor bland mycket annat. Hur känns det när vi pratar om fastförbindelser Sverige-Finland och vi hör om den nya teknologin och alltihopa? Ja, så första tanken är ju att men nu har det blivit helt galen. Och andra och tredje tanken också. Men den fjärde, då kan man börja tänka så här. Kanske det. Det är ju inte idag, utan det här är ju varje nytt paradigmskifte tar lite tid. Och första reaktionen är, det går inte. Den andra och tredje också kanske. Men sen, varför inte? Och så har det gått 10 år, 20 år, 30 år. Men det är ju långa, systemförändringstider. Det kan man lugnt säga. Och tittar man på de fartyg som finns idag, jag tror det är 16 anlöp om dagen. Det är väl någonstans 8-9 tusen anlöp till Stockholms tre hamnar. Sen har ju fler hamnar runt om i närområdet. 8 000 ton gods. Det är ju rätt mycket. Ett fartyg kostar ju idag 1,5 till 2 miljarder att bygga. Och håller väl i 30, 40, 50 år. Så att det någon gång kommer en förnyelse, och det gäller ju att tänka långt och stort. Så ja, varför inte egentligen? Ja, varför inte? Hur är det, Jari, med Åbo-perspektivet? Hur ser man på de här frågorna? Hur spännande är det med det svenska och åländska perspektivet, och knyta det närmare? Ja, tack. Det låter spännande, men av min åsikt tänker jag detta på två synvinkeln, så att till exempel de bästa LNC-fartygen byggas nu för tiden i Åbo. Och sen om man tänker på åsikten av Åland lite, fartygsföretagare är mest därifrån. Det är naturligtvis till exempel Tallink, Egedy Silja, men varför inte? Vi måste tänka av Åbos åsikt. Vi behöver inte bara lamentera idag. Men när man tänker, vad gör vi i Åbo? Bolaget Meyer till exempel är ganska viktigt för oss. Och vi måste vara lite försiktiga, vad säger vi? Också att om man tänker att idag kämpar vi i Finland att hålla vår basisinfrastruktur i skick. Det finns inte så mycket pengar för investeringar som om på
denna åsikt tänker man just denna hyperloop-projektet. Personligt har jag inte större förväntningar för finansiering på nationella nivån, men naturligtvis som till exempel Dr. Hasselgren och också Morten visade i sin föreställning att vi måste ta hand och borde stödja till exempel sökning av EU och andra internationella finansiering till utredningsarbete. På så sätt synlighet och marknadsföring för Skandinavien, Finland, Sverige. Och sen om man tänker att det var från Hasselgren, han visade att Oslo kunde också tas med. Vi måste inte glömma bort Sankt Peterburgs kontakter från Åbo och Helsingfors. Det ger möjligheten naturligtvis för detta. Ja, precis. Tack för det. Kjell, som jobbar med finsk-svenska perspektiv. Nu har vi varit väldigt nordiska och positiva till det nordiska. Vilka inspel har du att göra i det där? Personligen tycker jag att det här skulle vara ett alldeles utomordentligt konkret projekt för det nordiska samarbetet. Vem kunde tänka sig till exempel för 20-30 år sedan att vi skulle ha 700 nordiska företagsfusioner här i Norden, som nu är ett faktum. Och som det framkom här tidigare idag, om gränshindren nu har varit den största frågan på nordiska samarbetets agenda under 15 års tid, och det kommer nya till vart efter vi får bort några gamla, så tror jag det skulle behöva vara någon sånt här konkret projekt. Om inte annat så för att lite höja det mentala läget och framtidsutsikterna också i Finland, där vi nu lite väl mycket har grävt ner oss i de problem vi har och som vi upplever mer eller mindre oöverkomliga. Jag tror att liksom vi skulle behöva, för att sluta tillsammans och komma ihop, behöva ett sånt här samarbetsprojekt som skulle också i framtiden ge intäkter. Sen tror jag också att det är väldigt viktigt att vi här upp i Nordeuropa tar tillvara alla chanser som finns för att vara konkurrenskraftiga med Mellaneuropa. Och sen också de investeringar som vi får hit i Norden idag. 75% av dem kommer till Stockholm, 15% till Danmark, lite under 8% till Norge, och Finland får 1,5%. Jag tror ur den synvinkeln skulle det vara alldeles utomordentligt att få en sån här kanal till Stockholm. Det är ju spännande när man hör de siffrorna, så blir man lite förvånad. Finns det något liksom samstämmighet i den finska debatten om vad det är som gör att Finland har svårt att hävda sig och attrahera utländska investeringar? Finns det någon samsyn där, eller? Utmaningen just nu är att Finlands kostnadsläge när det gäller att tillverka produkter och tjänster är 15% högre än till exempel Sveriges. Och samtidigt så har ju också Finlands roll kanske som bro till Ryssland, i och med ryska marknaden har gått neråt, också kommit lite i skymundan, där vi har varit något av en expert och föregångare tidigare. Men med tanke på ryska marknaden så tror jag också att en sån här fast förbindelse skulle gynna den väldigt mycket för alla nordiska länder. För förr eller senare kommer den ryska marknaden igen att öppna sig och explodera i positiv riktning. Ja, hur är det, Per-Olof, du som arbetar med de här europeiska finansieringsmöjligheterna och reser mycket till Bryssel och ser alla stolta projekt som alla har goda förväntningar och vill ha mycket finansiering. Hur reflekterar du omkring det här? Det är klart att det här är väldigt spännande, det ska jag inte säga någonting annat. Jag har inte så mycket kunskaper om det här, det är faktiskt första gången jag på allvar kommer i kontakt med detta då. Men
Ja, har man varit med ett antal år då som jag har varit och jag har varit i den branschen i cirka 20 år, då vet man att det finns vissa nyckelord som är viktiga, och det är uthållighet. Man måste vara väldigt uthållig, man måste få fram kunskap, fakta, man måste kunna övertyga, man måste kunna lobba in helt enkelt då. Och pratar vi här om europeisk finansiering då, som det nämns ju siffror på 30-40%, jag kan nog tycka att de är lite väl höga, visst ändå. Ja, då handlar det om rent konkret att man måste få in ett sånt här projekt alltså i den europeiska agendan. Det finns många bra exempel på det då. Den fasta förbindelsen då mellan Danmark och Sverige är ett lysande exempel. Man nämns, vi har ju två stora pågående projekt, Fehmarn Bält och Brennerötunneln då mellan Italien och Österrike. Och båda de två projekten de ligger inom den här korridoren då som visades då. Man har ju definierat alltså 9 transportkorridorer. Den längsta är då Skad-Med-korridoren då mellan Helsingfors med kontakter över till Ryssland och ner till Palermo, och jag tror faktiskt den slutar i Valletta då, alla ställen då. Och där har man ju fått in de här två projekten, och det är väl samma sak här att de här kartorna revideras ju då, så att verkligen alltså argumentera då när EU och TNT gör om sina kartor, får med dem där. Finns det någonting speciellt man ska tänka på? Hur gör man ett sånt där arbete? Är det någon särskild form? Vi har ju de här korridorsamordnarna tänkte jag på nu som är... ska hålla ihop de här olika transportkorridorerna. Är det en viktig ingång i det här arbetet eller? De är naturligtvis en viktig ingång. Ska man närma sig dem så måste man ju konkretisera projektet väsentligt. Så de tankar som nämndes här att bilda gemensamma bolag med så många intressenter som möjligt. Det tycker jag är alldeles utmärkt initiativ då. Det pratas om städer och landsting och Åland självfallet. Så många som möjligt det blir alltså ett förankrat projekt med substans, och det finns en tydlig samarbetspartner då. Så gäller det att övertyga de nationella regeringarna, det är såväl Helsingfors som i Stockholm då. Men det är bra som du säger att man behöver vara uthållig men också få fram fakta för att komma vidare. Uthålligheten tror jag är någonting som är... Jag tycker jag har sett också när jag varit ute och arbetat med många sådana här projekt att man måste hitta det här drivet över tiden, för att det är ingenting som händer väldigt snabbt när man får fram sådana här idéer. Tack för det. Otto, hur kommenterar du? Du driver idag verksamhet på Åland och du har stora perspektiv och visioner också. Hur känns det nu när du hör de här olika synpunkterna? Vad vill du föra till? Nu kan jag referera till Christer och prata om galen, och jag påstår att jag själv har kanske varit galen i 15 år, men nu börjar det kännas att den här galenskapen lite börjar bli vettig kanske småningom när man hör alla dessa röster som har pratat gott om det här projektet, så det är verkligen skönt att höra. Men det här åländska perspektivet, hur kan du komplettera lite grann med det? Hur viktigt är det här ur ett liksom åländskt företagarperspektiv? Det är jätteviktigt. Vi har ju levt av kommunikationer allt sedan vikingatiden, och det har ju varit privatfinansierade och vinstdrivande verksamheter. Och de här paradigmerna är ju, som vi såg på presentationen tidigare, så har de ju gått till 50-årscykler, och nu är vi i slutet av en 50-årscykel igen och behöver igen börja fundera att vad ska vi göra härnäst? För annars är ju risken att vi hamnar utanför, eller vi alla hamnar ju, både Sverige, Finland och hela Norden hamnar utanför om inte vi hänger med i utvecklingen. Och det är ju så att utvecklingen går inte att stoppa, utan det gäller ju bara att styra utvecklingen till egen fördel. Det är ju där som utmaningen ligger, eller möjligheten. Mm. Men hur är det då med ett sånt här stort projekt? Känner du att det skulle få acceptans på Åland, eller är det så att man fastnar i någon slags, att man blir rädd för projektet, eller det blir mycket miljöaspekter eller något? Eller man är rädd för shippingverksamheten som den är idag, eller? Det finns ju både och. Det finns ju framåtsträvare, det finns ju bakåtsträvande, och det finns ju sådana som är neutrala. Men det positiva på Åland är ju att vi verkligen har en tradition av privatfinansierat, och det kommer nya entreprenörer som tar upp nya idéer och sen kör man vidare. Så vi har ju en tradition här, och kan vi få det här att vi får engagemang på lokal nivå, så tror jag att det finns alla möjligheter att komma vidare. Christel.
Ja, om man tittar på från svensk sida är det ju lätt att man vänder sig mot EU och tycker att, ja, att den gamla gränsen går, finns kvar från järnridåtiden. Det är inte så länge sedan då det är svårt att sudda ut den här typen av gränser. Och det är lätt att från svensk sida så ser man på färjetrafiken som, ja, har hört många uttryck för vad det är egentligen och att det är helt onödigt. Talar man mer om finska och åländska så säger man så här, det här är en livlina till väst och en del i vår samhörighet med västvärlden. Och sen när man ser på de här stora projekten, om man har sett galenskap och så vidare, så tror jag att, ja, det sägs ju att bakom varje större förändring så står det en enskild och envis människa och trycker på. Och när man ska göra stora förändringar så är det ju, jag tänker själv, tusen saker som, ja men det går inte och det är spårvidd och det är mycket pengar och varför skulle det gå? Är det tillräckligt stor marknad, tekniken och så vidare? Men om man satsar så högt som nu Hyperloop gör så på något sätt tar det udden av de här små kritiska rösterna som ju ändå kommer att få gå sig igenom. Det kommer att finnas en hel uppsjö med problem som ska lösas. Jag säger stopp där tills vidare. Jag tänker flera av er tog upp frågan omkring shippingverksamheten som finns idag då, färjetrafiken, godstransporterna, alla hamnar, att vi ändå har i regionen en del alltså reparations-, ombyggnads-, nybyggnadskapacitet för fartyg. Ska man se det som en avgörande konkurrent till en fast förbindelse eller är det så att de här två olika branscherna faktiskt kan stärka varandra? Det tycker jag är något spännande att fundera på. Nu vill Otto gå in här. Jag tycker bland så att det, i och med att det är fråga om ett paradigmskifte. Så det vi till exempel på Åland har varit duktiga på, det är ju att flytta gods och personer. Men vi har gjort det på olika sätt genom tiderna. Och den kompetensen har vi fortfarande kvar. Så när till exempel Hyperloop kommer in så kommer vi att kunna ändra på de här kompetenserna i en ny riktning med ett nytt sätt att transportera. Det är ju så att köra en båt eller ett fartyg, det kostar ju pengar. Utan det vi tjänar pengar på, det är att flytta person och gods från plats A till plats B. Och där tror jag att det är viktigt att vi får in de här olika näringarna, olika klustrarna och får dem att lära sig den nya tekniken. Mm. Janne, du hade lite betänkligheter omkring varvsverksamheten. Ja, no, det är faktum också att egentligen hela Finland är en ö. Och vi måste göra arbete för att vi inte glömmas bort. Och, om också vi tänker att kontakten med Sverige, Sveriges traditionella ställning är ganska hög för en export och allting som kan förbättra kontakter är naturligtvis viktigt för oss. Som Kjell sa det före att Finland har tappat konkurrenskraften, men våra kunskaper har inte tills vidare i större mån speciellt försvunnit. Och en bevis är naturligtvis att svenska företagare investerar till Finland tills vidare. Och det hoppas naturligtvis att det går också inom framtiden, men vi måste vara i Finland med i alla såna större projekt som man säger inte glöms bort. Och det en exempel varför till exempel vi är här med idag. Just nu förbereder vi ett nytt program i samarbete med aktörer från Stockholm och Åland. Också för att förbättra kontakter och möjligheter mellan våra små och medelstora företag. Att få tillstånd tillväxt. Och jag tror att kombinering av specialkunskaper ger våra företag mycket bättre utveckling och tillväxtpotential. Också med tanke på en större gemensam exportmarknad. Och därför behöver vi också kontakter och logistiska möjligheter. Och producering av bulkprodukter och konkurrering mellan oss förbättrar inte situationen. Inte i Finland, Åland eller i Sverige. Kjell? Jag tror inte liksom
att det blir en konkurrenssituation mellan färjetrafiken och en fast förbindelse. Tvärt emot tror jag att de kan komplettera varandra och rent av öka intresse för respektive länder. Att jag har ju tidigare jobbat i Kvarkenregionen och det där när taxfree försvann därifrån så försvann också nöjesresorna. Att det är väldigt långt bara nyttotrafiken som sker där nu. Och jag tror att båttrafiken kommer ändå att behålla olika nöjesresor och det där och kongresser och mässor och liknande som det där sker på båtarna som idag. Medan då det här liksom skulle ge ett lyft för hela Norden och framförallt för Finland att komma närmare och snabbare till Stockholm som är idag en region som växer till och med snabbare än Paris och London. Det här tror jag skulle vara väldigt viktigt för vårt näringsliv. Och när det gäller nordiska samarbete som vi var tidigare inne på så tycker jag till exempel att Nordiska investeringsbanken som gör så mycket vinst varje år så att det skulle kunna självfinansiera hela det nordiska samarbetet skulle vara en utomordentlig finansiär. Dessutom har vi ju turen att den här bron då är planerad att gå via Åland som vi åtminstone i Finland har en känsla av att det är väldigt penningstarka och framåtseende. Det är bra, det verkar finnas underlag. Kristel, hade du regeringsspelare? Ja, när det gäller konkurrera ut hamnar så är det klart att fasta förbindelser konkurrerar ut en hel del av hamnverksamheten. Det är givet. Och en liten varning att inte casha in de landområden som hamnarna har för tidigt. Det är väldigt lätt att börja där och sen hoppsan, det blev ingenting av det där andra. Det har vi sett, det är lite för värdefull mark. Jag tror att shipping är viktigt, kommer att finnas kvar. Det är enorma volymer som ryms på ett fartyg. Och om man ser på den containerutveckling som nu är uppe i 20 000 enheter per fartyg. Jag tror att det behövs lite hyperloop och annat också för att ta hand om de volymerna när de väl kommer i land. Men shipping är bra. Jag tror att rederierna på Åland kommer att utvecklas och följa med därför att kryssningar är en spännande bransch och jag tror att det finns mycket som man kan utveckla mer för framtiden där. Men självklart kommer shipping att minska om det blir fasta förbindelser. Det är bara att se på Helsingborg-Helsingör-trafiken, den har minskat. Vad jag vet, i alla fall på persontrafiksidan, jag är lite osäker på gods. Ja, precis. Ja, nej, men det verkar väl vara en rimlig förutspåelse. Per-Olof, du hade? Ja, jag måste väl egentligen bara kommentera att dig här nu, Nordiska investeringsbanken. Det är nog min uppfattning att det finns väldigt mycket tillgängligt kapital både hos EIB och NIB då, och åtminstone Sverige, jag vet inte hur det är med Finland, men Sverige är ju i nuläget väldigt kreditvärdigt och betryckligt så att utfärande av statliga garantier. Det är alltså ju... Ja, förlåt, ursäkta. Jag tar om alltihopa. Det är nog min uppfattning att det finns gott om kapital på kapitalmarknaden då särskilt från Europeiska investeringsbanken och Nordiska investeringsbanken. Och även då genom att ställa ut sådana här nationella garantier då, som exempelvis svenska staten med kan göra ganska så lätt då gör att pengar kan man absolut få fram. Men det gäller att projekten är bra, att de går att räkna hem helt enkelt. Det finns substans i dem då. Det är liksom en absolut förutsättning. Är väl det, har man väl klarat av den tröskeln då kan man säkert få det här i famn. Då kan man garanterat också, skulle jag nästan vilja säga då, att även kunna få finansiering från EU då. Förutsatt att nuvarande situationen inom EU kvarstår då, att vi inte får de bekymmer som vi verkar ha i nuläget. Kjell? Ja, ännu en sak som nämndes här tidigare idag så var ju pensionsfonderna. Det är ju absolut en grupp pengar som man borde få i rörelse och få i rörelse på ett sådant sätt att de skulle skapa sysselsättning. Det är en väldigt stor fråga som diskuteras nu i Finland. Sen det där så var vi väl inne på också det där här tidigare idag att man kanske på Åland är lite rädd för att det kommer en sån här fast förbindelse. Deras lugna sköna liv där så kanske kommer eventuellt att störas, tycker många. Men jag tror nog att det här bara är en möjlighet. Jag kommer ju från den region i Finland där vi har Finlands längsta bro.
Och det var precis samma diskussioner där också före Finlands längsta bro till Replot byggdes, att väldigt många var rädda för att nu blir det verkligt liv i luckan där. Men jag tror att det här har, den här bron har gjort att vi överhuvudtaget har något liv kvar i Replot. Förlåt, Jari. Ja, det måste jag kommentera. Vi är inte rätt i Åbo. Men också säger jag inte denna para som komplettering för fartygs trafik. För att jag ser ganska mycket som Kjell sa det före också, att svenska båtar är nu, som vi kallar dem, de är mest nöjesbåtar idag. Och så Hyperloop skulle ju vara ganska snabbt möjlighet att resa, till exempel att jag känner många människor som ganska mycket resa mellan Sverige och Finland till exempel, och de tycker inte så mycket att resa med båtar. Det är inte snabbt. Och vi har nu för tiden, vi har fyra gånger direktflyget från Åbo till Stockholm, och härifrån tyvärr ganska många flyger vidare, men det är en internationell kontakt för oss i Åbo. Sen, och som jag minns, det är nästan 100 000 passagerare som flyger direkt från Åbo till årligt från Åbo till Stockholm. 2,7 miljoner passagerare med fartygen. De svenska fartygen, så det är ganska mycket egentligen av våran synpunkt. Men det är en möjlighet, och vi måste inte stänga oss bort från detta. Men det är någonting ganska nytt för oss i Åbo, och diskuteringen börjar nu bara. Christian. Vi är med. Ja. Det är bra. När det gäller färjorna så måste det är väldigt lätt att man ser det som att det är bara persontrafik som åker fram och tillbaka och roar sig och dricker och dansar och har kul. Men varje färja, som i alla fall de färjorna som jag har tittat på, bortsett nu från rena kryssningsfartygen, de har ju mellan 1 till 2 kilometer längdmeter, alltså 2 kilometer i botten på fartyget. Och tittar man på det så motsvarar det, ja, det är 6 000 längdmeter på en dag. Och det är rätt mycket som går då. Jag räknade ut från bara Kapellskär så går det en lastbil i minuten ungefär på vägen sen, de som lämnar från färgen. Nu kommer ju alla i grupp, men så pass mycket trafik är det som kommer. Och det där tänker vi inte på, utan vi ser det bara som nöjesåkande. Alltså det är ganska stora volymer än idag. Det är väl det sakerna som gör att det här är intressant att titta vidare på. Det är ändå förvånansvärt stora flöden, trots att vi har enbart en färjeförsörjning idag med den här transportlänken. Så att det finns något att bygga på. Ja, okay. Om jag ändå får ha kvar ordet och ta det. Självklart. Tack. Så tror jag det är viktigt när man tänker på det här projektet, så ska man tänka in inte bara de här dagens volymer som är tillräckligt stora för att göra en tänka vidare, utan tänka även på Ryssland, Sankt Petersburg är ett stort område, Moskva, Kina, och se det i ett större perspektiv, så som ni visade tidigare. Jag tror att det är viktigt att både få ihop hela Norden på det sätt som sades, men också i se det större perspektivet. Jag tror det är viktigt. Bra, Otto. Ja, jag tänkte bara skarva till lite att om man tar 500 kilometer runt Åland så bor det 30 miljoner människor nära där. Om man sedan med Ryssland och Tyskland så pratar vi om en marknad på 250 miljoner människor. Och då blir det ju lite flöden att leka med. Ja, det är det. Och dit måste vi gå tillsammans, Åland och Sverige. Men också om man tänker på framtiden. Jag tror inte så mycket på att varorna ska transporteras. Det är människor och data som ska göra det mer och mer inom framtiden. Och dit måste vi också sätta målsättning till. Per-Olof, jag tänkte om man kommer med den här Hyperloop-teknologin till Bryssel och säger att nu vill bygga den här förbindelsen, vi har en jättebra ny Hyperloop-teknologi. Hur ska man få framgång i ett sådant samtal? Ja, min tystnad säger väl kanske lite grann då, men
EU är ju generellt väldigt intresserad av innovation. Och det finns ju, det är ju en utlysning nu som pågår om att söka pengar, och det finns ju särskilt så även på pengar helt enkelt avsatt för innovation då. Men just inom det här området så vill man ju kanske mera ha TNT, alltså då mera utprövad teknik. Så att jag tror att det är en viss resa att göra, men samtidigt så vi får ju inte allt, vi ska ju naturligtvis inte vara allt för fastna i dagens tekniska lösningar då. Men jag tror nog man måste se den här tekniken kanske lite på sikt om man ska vara lite mer diplomatisk. Men intressant är det definitivt. Ja, det är en intressant reflektion, du som umgås så mycket med de här frågorna, har gjort det under lång tid. Det ska också säljas in i ett EU-perspektiv, ett Brysselperspektiv, och det finns sina specialiteter med det också. Nu gör jag ett visst risktagande, men jag tänkte att vi kunde avrunda här kanske med att få någon prognos av er alla. Om vi börjar bort från Jari, när tror du att vi har en fast förbindelse mellan Sverige och Finland? Kan du syfta till med ett årtal här nu, så får vi höra era prognoser. 2050. Kjell, vad säger du? Ja, jag tror nog att det kanske är lite längre in i framtiden, men det där ska vi hoppas att ens barnbarn får fara över med tåg hit och ha lite kul i Stockholm. Det beror som sagt väldigt mycket på finansieringen och hur man får både offentlig och det där privatfinansiering. Privatfinansiering tror jag faktiskt, om det kom fram här, att det finns stora möjligheter till just för ett sånt här projekt. Och sen kanske goda lobbare. Man kan ju börja med att skapa en arbetsgrupp där brobyggarna i Finland, tidigare ministrarna Mauri Pekkarinen och Ole Norrback är med. Mm. Ja, det är bra. Vad tror du, P.O.? Du får ha en personlig synpunkt här. Ingen, det behöver inte vara en trafikverksuppfattning. Ja, om 2 veckor ungefär så invigs Hallandsåstunnel då. Den känner ni alla från Sverige förhoppningsvis väl till, och säkert ni från Finland också. Och utan att säga så mycket om min egen ålder då, men 1997 så var jag ganska nyanställd på dåvarande Banverket i Sverige, och vi hade då även då lite EU-finansiering för Hallandsåstunneln. Vi skulle ha sånt där site visit som det kallas för då här. Och det var precis vid den helgen, den sista helgen i augusti månad då, som det här berömda kemikaliet Rokasil blev välkänt då, så att det blev ju presskonferenser och ganska så mycket. På våren 1998 så fick jag ett brev från EU-kommissionen där man helt enkelt sa då att nej, vi vill inte ha med någon finansiering i det här projektet då. Och samma vår 1998 då föddes alltså min yngsta dotter, och min yngsta dotter, hon fyller då följaktligen då 18 år här då i vår då, så att jag lägger min prognos på 25 år då är jag 80 år, då hoppas jag på åka tåg mellan Helsingfors och Stockholm, eller via den här fina tekniska lösningen kanske då. Så 25 år är min prognos. 2040, Kristel, vad är det för bud? Ja, lite. Hur lång tid tog det för Fehmarn Bält-bron för att komma från en blink i sin faders öga till att bli en bro? Den är inte där ännu, eller en tunnel. Det var Campeo. Hur länge har man pratat om det? 20 år? Fehmarn Bält. Ja, det är minst 20 år. Ja, minst, ja. Jag säger 2050. 2050, ja. Och Otto, du som är entusiast och entreprenör, vad säger du? Ja, vad ska jag säga? Låt oss börja med att jag har ganska stor hjälp av en före detta vd för ett av de större rederierna på Åland, och ett av de första tipsen han sa, blanda in politikerna allt för mycket i det där projektet. Och tittar man på rederiverksamheterna på Åland, så har det varit privatfinansierat rakt igenom, vilket gör att du behöver inte gå den långa vägen, utan du kan gå den snabba vägen. Och utgående från de jätteinspirerande samtalen vi hade med Hyperloop igår kväll, så vill jag väl påstå att från 5 år och uppåt är väl min estimering. Det var väl en värdig avslutning på panelen, men vi verkar som det finns ändå en förväntan om att sådär, ja, men det här skulle kunna hända, det skulle kunna hända inom en 20-30 år trots allt. Det är ett spännande projekt som vi kan, om vi jobbar på med det, säkert få med ett EU-perspektiv, och vi kan få med
privat finansiering på olika sätt och vi kan få med våra stater och att det här är någonting som kan bära framåt. Jättespännande. Tack ska ni ha. Jag tänkte vi kunde öppna upp för frågor så kanske ni kan sitta kvar så kan vi se om det blir ett samtal med flera. Ja, nu ska vi se. Nu fick vi mikrofonen där först. Okej. Ja, vi måste väl ha någon dysterkvist här också. Mitt namn är Peter Lindbäck och jag är då landshövding på Åland. Jag var i 16,5 år. Före det var jag 12 år, självstyrelsens högsta tjänsteman och ansvarig för EU-förhandlingarna för Ålands räkning. Och jag tror vi ska hålla i minne det att det särskilda så kallade skatteundantag som Åland erhöll vid den finländsk-åländska anslutningen. Så den syftade uteslutande till en enda sak och det var att säkra de goda transporterna till och från Åland för att därigenom också säkra den åländska ekonomin. Så jag tror nog att man ska vara ganska säker på det att om den här, alltså nu pratar jag inte om att jag är mot eller för, utan jag bara säger att den dagen då den förverkligas den här förbindelsen, alltså väg- och tunnelförbindelsen över Åland, så kommer också argumentet för den här tax-free-regimen att undanröjas och EU-kommissionen kommer med all säkerhet att föreslå att den ska upphävas, alltså Ålands status som tredje land vad gäller skatter och acciser. Och det är klart att rederierna vid den tidpunkten när Åland blev medlem av Europeiska unionen, ungefär 65% av deras inkomster här rörde från den här tax-free-regimen. För det handlar ju nämligen inte om endast den här tax-free-kassen man köper i tax-free-butiken, utan det handlar ju om allt som köps ombord på ett fartyg från bunker, mat med mera. Så att jag tror nog att man får räkna med det att, och ni ska veta att vi har ungefär 25 fartygsanlöp varje dygn till en åländsk hamn. Några av dem görs av samma fartyg, eller en del av dem. Men det är helt klart att på Åland kommer att uppstå en väldig intressekonflikt inom det åländska näringslivet och också kan jag tänka mig att rederinäringen har sina intressen att försvara. Hela Silja Tallinn-konceptet är ju också helt beroende av att kunna angöra Ålands hamn på sina färder mellan Estland och exempelvis Stockholm. Så att nog kommer ju så att säga Åland som den här gyllene spelbrickan för den passagerarfartygstrafiken att få sig en så allvarlig törn att det kommer att hända ungefär som det hände i Kvarken. Att förutsättningarna är borta. Men det betyder inte att jag är emot det här projektet. Alltså. Det är väl klart, självklart en viktig aspekt. Vi hade en fråga här fram också. Jag skulle vilja ställa frågan angående geografi. Sträckan från Nylundska kusten till Estland är 48 kilometer plus 13 kilometer. Man kör tåget under vattnet från Porkalaud till Närgö och från Närgö vidare till Kokomäi. Sen för det andra, jag märkte i tiderna att Karis och Mariehamn är på samma breddgrad. Och jag tittar att alla era riktningar går, man gör en fruktansvärt lång sträcka upp till Åbo. Det är 60 km norrut, 60 km söderut, absolut onödigt. Sen är det frågan om det här Ålands framtid i och med att taxin försvinner. Mitt svar är, men herre du är, Mariehamn blir ju en del av Stockholmsområdet. Massor av människor som idag är tvungna att bo i Stockholm kommer att ha en lysande möjlighet att köpa bostad till exempel i Flaka. Och börja köra dagligdags med tågen till Stockholm. Jag tror att det kommer att motverka. Tack så mycket. Tack. Det här med hur man ska dra mellan Åland och Åbo, det känner jag att jag har svårt att kommentera. Jag vet inte, Otto, om du har tittat mycket på det där. Ja.
visst har vi tittat en hel del på hur man ska kunna titta på det hela och hur man ska kunna dra sträckningarna, men man behöver göra en ordentlig pre-feasibility study och även väga in de nya teknikerna som kommer, och sen får man ju titta vilken sträcka som är den mest effektiva och mest kostnadseffektiva och som helhet. Så det är en kommande fråga. Vi hade en fråga där borta också. Har vi en mic där? Ja, det är fler här. Jaha, jag heter Olof Ehrenkrona, är svensk generalkonsul i Mariehamn och är av naturliga skäl ett stort intresse för det här projektet. Två reflektioner. Det ena är när det gäller innovationer i infrastruktur. Så i början så visades några siffror. Vi har gått från 5 km i timmen till 30 km i timmen. Det är inte direkt någon disruptive technology när man tittar på den hastigheten. Jag har ju sett då EUs innovationsintresse i mitt tidigare liv från politisk horisont. Jag kan ju konstatera att det är klart att det finns ett otroligt starkt intresse för EU att finnas med i spetsteknologiernas utveckling. Och det är ju någonting som också man som EU-medlem faktiskt kan bidra till att påverka. Så jag tror nog att man har rätt hyggliga förutsättningar ändå att driva en modern teknologilösning. Det finns, danskarna har ju valt teknologilösningen eller Fehmarn Bält. Vi har valt den eller Öresundsbron. Kanaltunneln finns på plats. Efter från till Nordafrika är just nu ganska låg. Där det här området förenar ju två saker. Det ena är jordens krökhet som gör att man har närmare här till Hamburg än man har via Baltikum. Och den andra är naturligtvis att det är ett stabilt område med stabila förutsättningar för att testa ny teknologi. Så jag tror alltså att förutsättningarna inte alls är dåliga. My second reflection is, this system is already in action. We call it two-post, eller rörpost. And my question to you as former president of Cisco is, how do we, is it possible to have the same network solutions by the Hyperloop technology? And I mean, what about the real capacity actually? It's a different thing to distribute data with the speed of light and people and goods with the speed of sound. How do you actually have, but what about the capacity in such a network? I want to make sure that I understood your question, but if you actually, I think I would agree entirely that we're talking about creating a more effective network of all transportation systems. Actually, I think connecting airports and ports for cargo and connecting cities so they become virtual. People can live where they choose to live and work where they choose to live when the travel to work can be minutes instead of hours. It really does change labor markets. We spoke last night about the east-west markets, that today many of the transportation systems are very north-south relative to how labor is organized and how people are working. And if you think of this more east-west connection between Helsinki to Stockholm, potentially further to Oslo, you end up creating much larger regional pools of labor and of economy. And I do believe that the economic growth that occurs when you create a more effective connection of not just the backbone, I think of Hyperloop as the backbone of ground transportation, but more effective cargo, more effective ports, more effective handling, you do attract that inbound destinations. And then I've learned as well, Helsinki is a very effective international trade center through to China. We see a very logical connection of the network effect of this dialogue of then coming through not only Tallinn, but connecting to St. Petersburg, St. Petersburg to Moscow, Moscow through to Vladivostok, and the gateway to China. That's a big, powerful network that then brings Northern Europe into a much different transportation corridor than the one that exists today, outside of air travel and air cargo, which is relatively expensive. To move cargo from China, from Vladivostok to Moscow, is 18 days, I think.
We could do that in 8 hours. That changes the nature with which some goods, not all goods, but some goods could move. So when I think of my iPhone or my latest technology, when I think of electronics and other goods, there is a time-sensitive nature of the supply chain that we think we could transform. Actually, I've been encouraged to see how much that connection and that network seems to make a lot of sense to us right through to Moscow and then on to the gateway to China. So it's pretty exciting. As a network, as a backbone network, I think of that very much like the fiber optics networks that we've all built and we take for granted today as our utility for the mobile devices we use and for the broadband we enjoy at home. Oh, yes, please do. Yeah. We'll be constructing the first Hyperloop inside of 3 years. And I fully agree that we will be transporting cargo and or people in the 2020 to 2022 range. So 3 to 5 years, we will have a production system in place. Okay, fine, thanks. Bo Lennart vet jag ville säga någonting också. Har vi en... Vill du prata där eller vill du komma fram och säga några ord? Eller? Jag står här, hoppas jag, om jag hörs. Ja, jag tänkte bara... Ska du presentera dig också? Ja, jag heter Bo Lennart Nöldal och är professor emeritus på KTH, på järnvägsgruppen där, tillsammans med Oskar här. Som har jobbat med höghastighetståg länge, och för 20 år sedan när vi började prata om höghastighetståg i Sverige så sa man att Sverige är för litet för höghastighetståg. Och när vi gjorde prognoser så sa de, den där prognoserna tror vi inte på. Men nu har vi snart höghastighetståg här, ja det kanske tar 20 år innan det blir klart, men besluten är i princip fattade. Så att man måste ju vara envis i de här frågorna och veta vad man vill. Nu sitter vi här och jag vill säga att det är väldigt högt i tak här, både fysiskt och mentalt. Att man pratar om detta nu här och även för en Hyperloop tycker jag är intressant, en helt ny teknik då. Och då är det en ganska konkret fråga jag har, eftersom vi jobbar med prognoser och vi pratar om prognoser. Hur får man fram trovärdiga kalkyler på det här som man sen kan övertyga investerare? Först en väldigt konkret fråga. Vi håller på att utveckla en skandinavisk prognosmodell mellan Sverige, Norge och Danmark. Skulle det vara intressant att även inkludera Finland här, för här ser jag att svårigheten är ju att övertyga eller att vara någorlunda säker på att si eller så många kommer att resa, och då blir det si eller så många intäkter också då. But I will also put a question, as you did, to the Hyperloop people. How do you estimate the demand for travels or freight in this system? Because with conventional forecast models, it's very difficult to make a forecast for new systems, because they are always conservative, so to say, and it's very hard to estimate such a system shift which we will do with this, will induce many new travels and so on, not only replace travels as ferries and so on. So two questions. Vill ni ha med Finland i den här modellen? And the other question is, how do you make forecasts? Okay, we start with the Swedish question. Vad säger ni om att ta med Finland i såna här prognosarbeten? Kommentarer? Ja, som helheten tänkte jag lite att egentligen det är inte... Man måste tänka så att Hyperloop och traditionella vägar att transportera saker och människor, de konkurrerar inte. Och om man tänker att om framtiden, Finland naturligtvis, vi är en liten land och vi måste ta hand om alla möjligheterna att göra till samarbete, till exempel med Sverige, men också vi har tills vidare också Ryssland bakom oss. Det finns där alltid. Och det är en möjlighet också för oss att men just nu alla vet att det är riktigt
svårt att göra inga planer för framtiden på Ryssland. Och därför I would like to ask Hyperloop people, what was your intention? I mean, what was the real basics that you had interest also towards Finland? We thank for that, of course, but in that way, I would turn the question also a little bit on you. Okej, okay, ska vi ta först några mer kommentar om det här med som Bo Lennart föreslog att ta med Finland och finska resandeströmmar i prognosarbetet. Är det någonting ni tycker vore viktigt, Jan Kjell? Jag tror det är väldigt viktigt att binda ihop de här sakerna och vi har aldrig som just nu haft så mycket jämförelse mellan Finland och Sverige. Där man i de flesta frågor binder ihop både Finland och Sverige i alla former av diskussioner inom väldigt många olika samhällsområden. Sen det där så ett sånt här projekt så ligger ju ganska långt förstås inne i framtiden och när vi här var lite inne på att vi har ganska liten befolkning här och så här så där kan det ju gå hur som helst. Vi kanske har fördubblat vår befolkning i framtiden med tanke på invandringen och det som sker ute i världen nu. Vi ska ju ändå komma ihåg att vi hör till den 1% som har det allra bäst ställt i hela världen och då kanske många människoströmmar kommer att komma hit till Norden i framtiden. Christel, du hade också någon kommentar? Ja, alltså, om man vill få till stånd det här projektet någon gång, om 5 år eller om 2035, så är det väl läge att börja se ekonomin och statistiken som gemensam. Sen har vi ju problem när det gäller att vara budgetmodell för statistik och prognoser. Och att vara dynamisk i sitt tänkande. Och det hoppas jag att ni är, Bolle och så vidare. Någon mer kommentar om det där? Eller? Okay, then, should we turn to Europe again? So two questions, one around forecasting and forecasting techniques and then around your strategy thinking around Finland, including Finland. So please. So I actually think we do need to do a study. One of the more predictable patterns today is when we see high-speed rail connections occurring between cities and you get the 300 kilometer per hour speed and you're able to go city center instead of remote airports, which often add to that travel. When the route is less than 500 kilometers, we're seeing a 60 to 100% substitution of travelers for air. Because of the convenience of city center to city center travel. So when we think of today traveling from Brussels to Paris and the complications of going to a French airport in Paris, you would simply take the train. And I believe that there is a substitution effect on air travel for intercity city center to city center travel that would actually be positive as it relates to the economic benefits that occur by creating a larger labor market. So we would like to do a passenger study at a preliminary level using some of the experts that do that. And often there's we make too optimistic a claim, which then is knocked down. I think that there's some data that's beginning to emerge that can prove what significant speed means when you're able to go from the center of a city to a center of a city. Actually, I think connecting the airports is very important as well, to connect the airport here, the airport in Helsinki, and again, because we're more point-to-point, we can actually have more on-roads, more ramps into that core Hyperloop network by including airports and other parts of today's travel infrastructure. So we do want to do a study, because all of this is an interesting discussion until we get some facts, and we understand that the aggregate population of the northern countries we're talking about here would support the kind of economics that I think it would take. In terms of high-speed rail, which is on many conversations today, we cost 60% of the construction costs of high-speed rail. We would cost a fraction of the current estimated cost of maglev technology, which is being used in Shanghai and in certain other projects that are being considered as well. So the construction costs that we're are baselining today that have been validated already by KPMG and their international transport group is that we're 60% of the cost of a current high-speed rail, which still uses wheels
and still has friction and still has higher maintenance because of the fact that there is friction from that system. I think Finland is part of the conversation, and I think that the network we're describing here today is part of a much broader network. And it only makes sense to me if it's not one bridge, but an overall part of a network that connects through to the rest of Europe and into Russia, and including Tallinn. That makes a lot of sense to us. And then we see the backbone of that European infrastructure that I think would transform the economy. Thanks. Vi har en fråga där också. Ja, Minna Störm från Eka Nordic. Jag hade egentligen en kommentar och en fråga. Det utländska intresset för Norden är stort, och nordisk internationell konkurrenskraft är viktigt. Vi pratar om European High North väldigt ofta i de här sammanhangen också. Jag skulle vilja veta hur ni ställer till den frågan när vi pratar om arktiska förhållanden, arktisk logistik. Om det här skulle kunna vara en del utav det stora sammanhanget. För att nu egentligen, så när vi tittar på hur vi pratade om kopplingar mellan Europa, mellan Kina, Ryssland och resten utav världen, så är Norden väldigt viktigt tillsammans som en gateway. Hur ställer ni till att knyta det här till den här arktiska logistikplaneringen? Tack. Ja, jag vet inte vem som ska svara på det. Kjell, du kanske har en kommentar med de bredare perspektiven. Ja, det här arktiska samarbetet och utmaningar, men framförallt möjligheterna som finns där, så det har ju varit väldigt, väldigt länge på tapeten, och vi hade ju en väldigt stor och fin intervju med Paavo Lipponen, som har varit förespråkare av det här bara för en vecka sedan i Helsingin Sanomat. Och det är klart att när världen blir allt mindre och krymper, så är det viktigt att en sån här broförbindelse också tänks och görs och planeras i ett lite större perspektiv, och att vi här kan liksom samarbeta mellan olika aktörer som har möjligheter in i framtiden att vara konkurrenskraftiga på globala marknaden. Att det inte blir så att vi liksom mellan olika regioner i Finland, till exempel, och Finland och Sverige har en dragkamp. Att varför fan ska ni göra en bro mellan Åbo och Stockholm? Vi kan ju göra den mellan Helsingfors och Stockholm, eller mellan Vasa och Umeå, eller vi har ju fast förbindelse i norra regionerna. Det tror jag är väldigt viktigt i framtiden, att vi tänker stort och vi tänker globalt och vi tänker ganska långt in i framtiden. Och sen vill jag till sist säga att det där, med tanke på vår konkurrenskraft här i hela Norden och regionen, så tror jag att det för alla regioner i respektive land viktigt att vi har starka, stora och konkurrenskraftiga huvudstäder. Precis som Stockholm och till exempel Öresundsregionen just nu är. Dessa starka huvudstadsregioner, de drar automatiskt de övriga regionerna med sig. Christel, ja, det är ju lätt att vara i invanda spår, men jag har sett när Haparanda Tornio vänder på Europakartan. Det är spännande. Och vem vet? Jag tycker det skulle vara spännande att höra Gustav Hemming. Du har suttit och lyssnat här nu. Vi kan få en mitt i det kanske. Hur har dina perspektiv påverkats? Är det någonting du vill komplettera med? Hur kan man arbeta med det här? Nej, egentligen inte. Jag tycker att det här seminariet har visat att det här är verkligen en resa i... Jag tycker Christel beskrev ungefär som jag själv upplevde det första gången jag hörde talas om att det faktiskt fanns seriösa tankar från KTH bland annat kring en fast förbindelse. Jag tror det var 1,5 år sedan eller något sånt där. Först tänker man ju att det här måste vara omöjligt. Men... jag tror verkligen inte att det är omöjligt längre. Och panelen fick ju möjlighet att ge en tidsprognos. Jag tror att det är helt omöjligt att ge en prognos, därför att när det börjar hända, när saker och ting börjar uppfattas som möjliga, då kan det gå rätt fort. Jag kan ta som exempel, det är kanske att blanda lite äpplen och päron, men tunnelbaneutbyggnaden i Stockholm, den var av agendan 2010. Jag var faktiskt ett av de få landstingspolitiker som drev den frågan 2010.
Två år senare gjorde alliansregeringen en vändning och sa att det här ska vi satsa på. Och nu kommer vi ha den 2025, kommer väl alla tunnelbaneutbyggnaden att vara klara. Bestämmer sig, uppfattar vi det här som möjligt efter att ha analyserat olika tänkbara tekniska lösningar, dels de mer konventionella, även de har ju, visar ju ändå en viss bärkraft i vissa analyser, till de här fantastiska Hyperloop som ändå verkar ligga ganska nära i framtiden efter vad vi nu hör. Då kan det här nog gå ganska fort, och då skulle man väl komma till en politisk konsensus att det här är, att kalkylerna håller, att det finns en uppbackning att få till stånd någon slags kraftsamling kring det här. Ja, då är det ju bara den tid som det tar att bygga det som det tar, vilket i och för sig inte är föraktligt, vet vi, med svensk miljölagstiftning och annat. Men jag tror absolut att det här skulle kunna vara möjligt 2030-2035. Jag tror att det här kommer att gå fortare än vad vi tror. Ja, vad spännande. Det var verkligen trevligt att höra den prognosen med den positiva tidsplanen. Ja, vi har ju förmånen att ha ett av kommunalråden från Norrtälje kommun här också, Berit Jansson. Det var jättespännande att höra. Du som har jobbat länge med de här frågorna och kan geografin och bevakar reservat och allt. Vad säger du? Jo, jag säger så här. Det är bråttom. Jag vill hinna åka. Nej, det här är ju en positiv del. Norrtälje då har ju i svenskt geografiskt perspektiv befunnit sig längst österut på avigsidan om Stockholm på andra kanten. Och vi pratade en gång för kanske 20-25 år om det här med regionbildningar. Och regionbildning för oss, för att komma i mitten, det skulle vara om Åbo och Västerås bildade region. Nu ser vi ju genom den här möjligheten att kunna bilda den här regionen och att med ny teknik kunna åka väldigt fort emellan oss. Och jag tror att det här är en viktig del för hela utvecklingen ur ett Norrtälje kommunperspektiv, alldeles ypperligt. Och det jag också har tagit fasta på här, det är den här förhandlingen. Vi har ju Sverigeförhandlingen idag, men att göra en nordisk förhandling, det tror jag vi behöver i många avsikter och inte bara ett sånt här projekt. Så att det skulle jag främja, en nordisk förhandling där vi knyter ihop vår region, vår nordliga del. Ja, och vad kan vara lämpligare än att vi kanske avrundar med de orden med positiva utsikter? Det finns fler frågor här, ja. Ja, massor med frågor, ja. Då får vi vara lite korta. Ja, jag har inte så mycket frågor egentligen, utan jag ser det mera. Jag kan berätta, Joel Widengren heter jag. Jag var mentor åt Otto här för 2011 var det. I ett mentorsprogram som då var Ålands näringsliv och OTC som hade höll i. Min historik är att jag på 90-talet så jobbade jag på IDG som ett datatidningsförlag. Om ni minns den tiden när internet kom, det var 95 som det presenterades första gången. Och internet är ju också ett infrastrukturprojekt, kan man ju säga, av en annan art dock. Men det som är intressant med hela det här Superloop och hela det här liksom projektet är ju det att det är alla bieffekter. Internet i sig, ja, det är ju bara en jävla kabel i stort sett, plus Cisco naturligtvis, som ser till att de här små paketen hanteras. Men det som är intressant att titta på egentligen, det är ju bieffekterna. Vilka spin-offer blir det till följd av att vi har en helt ny motorväg? Man pratar om Information Highway på 90-talet och Bill Gates skrev den här boken Vägen till framtiden. Men om man tittar på det här ur det perspektivet, ja, det är ju bara ett media vi pratar om. Det är ett media i koppartråd eller fiber, på här har vi ett media i, ja, någonting annat. Tack. Tack, ja, vi hade en fundering till där framför också, ja. Ja, jag heter Mikael Lundell och jag är företagare på Åland. Det här som
vår landshövding Peter Lindbäck sa angående att vi kanske kommer till förlora tax-free. Det kan man ju också vända till någonting positivt. Skulle Åland klara sig utan tax-free så blir det ju en ren vinst för både den finska och svenska staten.